Det är Tärnat på micken. Vi pratar power gaming, pyrotropi. Det är Eon allihopa. Kör igång. Vi spelar Eon Rollspel. Vi spelar Eon Rollspel. Jocke springer runt och är en barbar. När anfallet är slut finns det ingen kvar. Fienden som vän hugg av varje läm. Men nu går i alla fall inte hem. Vi hugger högt och kraftfullt. Vi hugger högt och kraftfullt. Henry söker iväg och gör någonting själv. Skit i sin grupp tills han får själv. Market and Ranger hans enda vad menar Alex sover i en gran. Alex gör bakåt bolter. Alex gör bakåt bolter. Hans karaktär är alltid skum. Personligheten är också ganska tunn. Market som läser när Jocke dör. Han skyller inte ens för att han inte det hör. Anti kör nekrotropi. Anti kör nekrotropi. Niklas skjuter folk i halmbors i ryggen. Från sig kamel och sen tar till flykten. Kommer till en bistro i en skål. Niklas har många underliga mål. Vi fruktar vi. Bistro kyckling, vi fruktar bistro kyckling, vi fruktar bistro kyckling, vi fruktar bistro kyckling. Nej men bistro, är du här? Vad trevligt att se.